Du kan få en idé var som helst. I duschen, på väg till affären eller med dina vänner. Det är just i de ögonblicken där allt faller på plats som du kan se lösningen på ett problem. Den resan att ta dig från idé till ett skalbart företag, den börjar hos VentureCap. VentureCap är Sveriges största nationella tävling för startups och affärsidéer. Vi är en nationell organisation med starka regionala rötter. Och sedan 1998 så har över 30 000 entreprenörer deltagit i VentureCap. Och våra två rikstäckande tävlingar är Startup och Idea. Varför VentureCap? Ja, varför inte? Vi är din språngbräda till en framgång inom entreprenörskap i Sverige. Alla som tävlar i VentureCap får värdefull feedback, tillgång till ett kraftfullt nätverk, nationell igenkänning och en chans att komma med på listan över årets topp 20 bästa affärsidéer i Sverige. Vi är en kvalitetsstämpel som öppnar dörrar till otroliga möjligheter och ger vingar åt just din affärsidé. Hur tävlar man i VentureCap? Att skicka in din affärsidé är superenkelt. Idén kan skickas in på både svenska och engelska och det påverkar inte dina chanser att vinna. Steg 1. Logga in på vår plattform med din e-postadress. Steg 2. Berätta om dig själv och din affärsidé genom att svara på våra frågor och om du vill lämna in bilder och en video. Steg 3. Bestäm om informationen ska vara offentlig eller bara för vårt nätverk av jury och feedbacksgivare. Steg 4. Luta dig tillbaka en stund och vänta på garanterad feedback på just din affärsidé från vårt nätverk av branschexperter. Steg 5. Men glöm inte att gå in och justera och uppdatera ditt bidrag efter feedback för att säkerställa att bidraget är bäst när juryn sedan tar sitt beslut. Du får ändra bidraget hela vägen fram till tävlingens deadline. Steg 6. Vänta sedan på det magiska telefonsamtalet som bjuder in dig till topp 20-evenemanget i regionen som en av vinnarna. Fortfarande inte säker? Om du är osäker på något steg så har vi olika guider, bedömningskriterier och regler och annan användbar information du kan behöva. Det finns både på svenska och engelska och du hittar detta på tävlingsplattformen. Inte redo att avslöja din affärsidé för världen riktigt än? Ingen stress. Du bestämmer helt vilka detaljer som ska vara synliga offentligt och vilka som ska förbli privata för vårt nätverks ögon. Alla som ser hemlig information har signerat ett sekretessavtal. Och dina vinstchanser påverkas inte av om du väljer att hålla det hemligt eller offentligt. Ett smart tips. Vänta inte till sista dagen. Skicka in din idé så tidigt som möjligt för att samla feedback och ha tid att finslipa på just din affärsidé inför deadline. Det ökar faktiskt dina chanser att komma med på topp 20-listan. Hur väljs vinnarna ut? VentureCap har en omfattande juryprocess. Efter deadline går en screening-jury genom alla bidrag och väljer ut topp 10 i varje region. Dessa 10 presenteras sedan för den regionala juryn som tar beslut om vilka 5 som vinner. Och tillsammans skapar den här prestigefyllda listan av Sveriges topp 20 bästa affärsidéer. Vi finns för dig hela vägen. Våra coacher finns för att svara på dina frågor och hjälpa dig skicka in din idé. Du kan kontakta dem på vår plattform eller vara med på våra live Q&As och lära dig mer om tävlingen. Så, vad väntar du på? Tävla med din affärsidé och kickstarta din entreprenörskapsresa tillsammans med VentureCap.